Hej och välkommen till V-Parts Garage. Funderar du på att sänka din Volvo? Då ska vi gå igenom de alternativen som finns. Och det jag har med mig på bordet idag, det är till V70 08-16. Men coiloversna, de passar ju även några andra modeller som V60 och S60 och så vidare. Så om vi börjar titta på sänkfjädrar, så här är våran sänkningssats då som sänker 55 mm fram och 40 mm bak. Och anledningen till det är ju för att man ska få stuket då, att den ska titta neråt lite grann bilen fram och att det ska ligga jäms med skärmkanten då. En annan sak som är bra att tänka på är att om bilen är design så är den ofta sänkt 20 mm redan från fabriken. Och då kommer den ju inte sänka då fullt ut 55-40, utan det blir minus då de 20 mm som redan var sänkt på bilen sedan innan. Och ska vi titta lite grann på coilovers så kan man ju sänka Volvon till exakt den höjden man vill ha på den. Här har vi en sats från J-Spec, så där du kan både justera fjädrar och stötdämpare till exakt den höjden du vill ha dem. Och det som inte ingår, det är det som sitter i toppen på fjäderbenet fram. Det kan man ju antingen köpa nytt här hos oss på V-Parts, eller så kan man flytta över det från sin gamla stötdämpare. Om vi tittar lite grann på BC:s coiloversats så är det här en premiumprodukt med riktigt hög kvalitet på alla delar som ingår. Och dessutom då kan du på de här justera både höjden och mjukheten i stötdämparna då, på ett väldigt enkelt och snabbt sätt. Och för att justera höjden på de här då så har du några muttrar här som du följer med specialverktyg till då som man drar. Du har ju 2 stycken muttrar och de ska dras emot varandra när du har hittat din höjd som du vill ha. Men här börjar man med att snurra och då kan du höja och sänka fjädern då precis som du vill. Och likadant här på stötdämparen så kan du höja och sänka i den här stålhylsan som finns. Justering av hårdheten på BC coilovers, det sätter du här i toppen. Och för att justera hårdheten fram så har du den här lilla verktyget då som följer med. Så vrider man åt höger och vänster för hårdhet eller mjukare. Och funderar du på att sänka din Volvo så hittar du såklart delarna på vparts.se, där vi också har en massa annat godis till Volvo. Så in och kika. Tack för att titta. Ha en bra dag.